Marek, hur var dagens pass här inför matchen imorgon? Nej, det var bra. Det känns bra. Det är, vi har fått restituerat oss bra efter matchen sist. Det blir bara att liksom, slappna av och spisa gott och sova gott och så är vi klara för matchen. Hur är kroppen efter matchen senast? Nej, det är faktiskt okej. Okay. Det känns okej. Okay. Det gäller bara att ta ut det sista man har liksom. Det är imorgon och sen torsdag och sen kommer ju en fri helg som man liksom som man ser efter så det är bara att få ut allt och sen blir det bra. Hur gör man för att mentalt släppa det som var i torsdag så lägga 100% på en ny match? Ja, det må man göra. Det är alltså vad ska jag säga, en fotbollskamp det blir fort en historia alltså. Speciellt nu när det kommer matcher hela tiden så det gäller liksom att lära av den matchen som har varit och sen får man en ny chans liksom imorgon och det är det som är så bra med fotboll, man får liksom nya möjligheter hela tiden men vi har lärt av det som har skett nu på torsdag och sen är det liksom all in imorgon mot Kalmar. Vad vet du om Kalmar då? Det blir väl första gången som du möter dem kanske? Ja. Ja, stämmer. Nej, jag vet ganska lite. Bortsett från det Rickard och teamet har liksom serverat oss. Men det verkar vara ett bra lag, utan tvivl. Liksom. De har någon bra spelare. Så det blir en svår match. De har också haft en hel vecka där de liksom har fått jobba in mot den här matchen. Vi har liksom fått 2 dagar. Så det, men vi tar liksom utfordringen. Vi ska ta ut allt vi kan imorgon och sen är det så när det är 3 poäng som gäller. Hur förbereder man sig något extra för det här att när ni spelar på hemmaplan alla förväntar sig som kommer hit att ni bara ska vinna? Ja, exakt. Men det är så att vara i AIK. Jag gillar det. Det ska vara lite så att man har det här presset. Men ska man vara i en så stor klubb och kämpa i toppen och sånt så må man vinna. Så enkelt är det. Så det jag hoppas det kommer fler folk imorgon. Vi behöver mycket stöd nu. Det har varit lite, alltså, folk börjar bli lite trötta, men det är som jag sa, 2 matcher kvar och sen får man vila lite. Så vi behöver all stöd imorgon. Det blir viktigt match. Det är 3 poäng som gäller. Alltså. Det är ju lite blandat. Ibland får ni spela på konstgräs och så ibland på vanligt gräs. Och så. Hur är det för dig? Vad trivs du bäst? Nej, alltså, jag trivs bäst på naturgräs, det är utan tvivl. Alltså så är det. Det hjälper inte att gnälla och sånt. Så man måste liksom bara fokusera på det man kan göra. Och det är liksom att ta vare på kroppen och förbereda kroppen till matchen. Men klart, på min egen del skulle jag gärna spela bara på gräs hela säsongen. Så är det.